Jag hejsan Rasmus och hejsan Patrik. Hej. Berätta nu, vad har ni gjort för någonting? Vi har varit med i Göteborg Golfcup. Ja, jag kom fyra. Kom ni fyra? Ja. Grattis. Mm. Jaha, men hur länge höll ni på? Berätta lite mer om vad som hände. Vi var där en vecka. Från måndag till fredag då. Och så var det, ja, var man där nere och spelade golf mot andra golfklubbar. Okej. Okay. Jaha. Och hur många var ni från, eller vi från, var ni stand? Vi var 12 stycken, 13. Okej. Okay. Hade ni kul? Ja, jätteroligt. Ja, det är bra. Mm. Jaha, och nu ska ni vara med nästa år igen? Ja, såklart. Det är bra. Ja, men härligt. Tack så mycket. Hej då. Hej då.